Vad säger man? Vill du ha? Du kan. Vad säger man? Vad säger man? Vill du ha? Vill du ha? Vill du ha äpplen? Väg. Vill du ha? Vill du ha? Men hur är du sego? Backa, backa. Vill du ha? Ett. Bra. Nej, inte hela ägget. Du är glupsk. Du är glupsk. Du är alldeles glupsk. Ja, jag tror jag ska iväg på det här för jag tror inte jag vill använda det här i flera år. Superstar. Ja, slem. Hör du det? Ja, du träffar den andra. Oh my god. Du... Är någonting fel eller? Direkt.